Svenskarna kommer från skogen. Svenskarna kommer. Musketerarna. Anläggning. El. Anläggning. El. Anläggning. El. Fan vad trögt det går. Anläggning. El. Anläggning. Laddar ni om nu då? El. Nu hjälper inte detta. När ni ska sista gänget framme. Anläggning en gång till. Och nu har ni fattat. Grenadjärerna vill åka. En hangar och färja. Blås! En hangar och el. Andra hangar och färja. Blås! En hangar och el. Ni är döda. Lägg er ner. Avdelning framåt. Arv. Tjock. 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 Tjock.